Nej, jag syns det gick ganska bra. Vinn 2-0. Mycket vinn, men vi skårar 2 mål och vinn komfortabelt. Skåringen det, har du några kommentarer till det? Ja, det är ju en dödboll då, så vinner ballen och medvinn och god plats och tid så bestämmer man för att skjuta. Har ju väldigt bra träff så går han över keepern och i mål, så det var ju väldigt dejligt. Radio 3 skulle ha varit lite uppe i sig under efter skåringen, skulle lagas sök för du fick status på Asmir och allt mer rart. Har du någon kommentar till? Ja, nej, det har jag väl egentligen inte. Det är hyggligt det, men vi får se så det. Yes. Du är frisk och rask och klar till nästa kamp? Ja, heldigvis. Jag har plagats med en akilleslägg, men det verkar som det är helt borta, så det är jag väldigt glad för och jag ska vara klar till nästa kamp. Hur tror du kampen i Trondheim vill utarta sig? Nej, det blir en vanskelig kamp självklart, men vi har gjort det bra i det sista och jag tror vi ska bli gott ifrån oss mot Trondheim också, så vi ska i vart fall ha med oss poäng. Det lovar i vart fall ett poäng? Ja, i vart fall ett. Det är en god tro för det att det ska lyckas med? Ja, det har jag. Det har, vi är i bra steam nu, så det gäller att hålla på den och så tror jag att vi ska få med oss i hvert fall ett. Hvorfor tror du att dere ska berge i hvert fall med ett poäng til neste kamp? Nej, vi har spørt bra nu etter pausen. Det har jo vært bra, og så vi låg kompakt og nekta av tap, så få med oss poäng borte mot Ulf og mot Sparta. Og spilt brukbare kamper der, og vi er i en all-right steam også, så jeg tror vi skal klare å få poeng, men det gjelder å holde den steamen som vi har, så vi skal få masse poeng. Hvis ikke det feil, så har vel Glimt slått inn færrest mål i så til defensivt så fungerer det, men... Ja, det funker bra bakover, og keeper er også god, og vi skal ha Ivar Haros for å komme inn og gjort det veldig bra. Så det är imponerande, så en trygghet för laget, det är klart.